Personer som antingen har ett demenshandikapp eller psykiska funktionsnedsättningar. Vi har 53 lägenheter som ligger i ett plan, härlig park runt omkring, mycket husdjur. Och så har vi fantastisk personal där vi har allt från lokalvårdare till sjuksköterskor. Och vi är 54 stycken som jobbar här och med våra timanställda 80. Härlig verksamhet som jag trivs mycket med, och det är så här att vi är ju i Hörby kommun, för här startade mina föräldrar en gång i tiden, så ett familjeföretag. Sen är det underbart att vara i Hörby kommun, för vi har ett väldigt gott samarbete både med politiker, med näringslivskontoret, med Karin och Annika i spetsen, och sen via kulturkalaset där vår Häggenäs orkester spelar, även med kulturförvaltningen. Vi har inte några stora problem med Hörby kommun, kan jag säga, utan det är en kommun som verkligen vill verka för oss företagare. Och vi är så nöjda här på Häggenäs.